Om du vill köpa FIFA coins eller FIFA points, gå in på fifacoinzone.com. Jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte att använda min rabattkod Ludde, så får du 5% rabatt. Tja grabbar, välkommen till Fatal kvartsfinal mot David PV. Och jag vill tacka för allt stöd. Jag har ju väldigt många röster. Så jag känner pressen. Alltså jag har stor press på mig. Förlorar jag kommer jag få hur mycket haters som helst. Nej, men jag har ju typ 25 röster. Och den som leder Jonkan, Jivander, känner ju typ 300 eller någonting, tror jag. Så att jag känner ju inte så stor press. Jag kommer ju inte direkt börja grina om jag förlorar. Men jag tycker vi ska invita David PV. Jag ska försöka se till att vinna det, för jag ligger typ sist i rösterna. Och om jag vinner, då kan det bli kul. För mig blir det kul, inte för er, men det blir kul för mig. Och ja, nu invitar vi David. Så hoppas vi på det bästa. FIFA Ludde, team FIFA Ludde in the chat, gubbar. Kom igen nu, kör vi. Jaradov kom upp, Pisa Asia, 88 i betyg. Oh shit, jäkla vilket lag han har fått upp. Jag har inte kollat på alla Fatal episoder, så jag har inte haft koll riktigt på alla lag. Men han har inte en vanlig guldspelare. Han har sjukt bra lag. Nej, det är Lacazette. Nej. Oh, vilken räddning av Neuer. Vilken viktig räddning av Neuer. Jävla vilken räddning alltså. Kom igen Benzema. Kom igen Benzema. Jaro, det är 1-0. Vi har 1-0 i Fatal kvartsfinal mot David. Vi leder med 1-0, det är Benzema. Och nu får vi inte göra något misstag, för då är det kört. Alltså man får inte göra ett minsta misstag, men det är Benzema som trycker dit den. Jaro. Nej. Lacazette. Fan, han kommer i mål. Neuer är så jävla bra. Vad gör? Han försöker en skill goal. Och Neuer räddar. Tack och lov. Neuer igen. Alltså Neuer är ju överjordisk. Utan Neuer hade jag legat under nu med hur mycket som helst. Alltså jag lovar. Utan Neuer hade jag legat under med hur mycket som helst. Okej, vi har havlet i alla fall. Jag leder med 1-0. Jag är skitnervös. Jag funderar på att ta med Linna alltså, för att jag pallar inte trycket alltså. Det här är alltså, helt ärligt, nu förlorar jag en FIFA-match. Det här är ju inte vilken match som helst. Om jag skulle förlora den här, jag blir nästan mer arg än att förlora en riktig fotbollsmatch. Jag vet inte varför, men alltså, ja, som ni ser, jag har haft ett skott på mål, den har suttit. Och han har haft mer skott, så han är faktiskt bättre än mig. Jag har faktiskt mer bollinnehav, men han har mer skott. Och nu ser vi till och plockar vinst. Kom igen nu. Nej. Ja, där har vi kvitteringen. Alltså. Ser ni eller? Det är Neuer som räddar mig från den här förlusten. Alltså. Shit, alltså Neuer gör en jävligt bra match. Ja då, det är Griezmann som trycker dit den. Så där ja. Jag kanske ska spela mer så där, bara springa och försöka i mål som jag gjorde nyss, istället för att, vad heter den, passa mycket. Fan, verkar läsa mina passningar, så att det är nog bättre att bara dribbla istället för att passa. Men det är så skönt. Nu har vi ledningen. Just nu är vi i semifinal i Fatal. Ja då. Pogba. Ja, han skjuter över i 90:e minuten. Åh, vad tur jag har. Snacka om tur jag har. Åh, det var hörna. Neuer måste ha räddat den där. Neuer är så jävla kung han är alltså. Fan, galet är bra han är. Bra Neuer. Och så Han missar en millimeter framför mål. Och han missar igen. Och nej, han missar inte. Det är Neuer som räddar. Åh, vad tur jag har. Ja, matchen är slut. Vi vinner mot David PV i första matchen. Åh, vad skönt. Jag har haft jävligt tur. Nu är det bara hoppas på att Neuer spelar lika bra i andra matchen. Så vill ni se vem som ska gå vidare till semifinal, glöm inte att prenumerera på David och håll utkik när hans video kommer upp. Just nu vet jag inte vem som är vidare. Just nu är jag vidare. Men vi får se hur det går i andra matchen, som kommer vara på Davids kanal. Så ja, lämna like om ni taggar inför det. Lämna like om ni hoppas på att jag ska vinna. Men vi ses i nästa video, grabbar. Hej då. We'll be right back.